Ja, det var väldigt fint, Johan. Fantastiskt fin förkunnelse, och det var så enkelt att ta till sig när det gäller att lyssna. Men hur svårt är det inte ändå att ta till sig det här budskapet? Och det hjälper inte att man har skrivit en sång som heter Allt är förlåtet och glömt, för att det här känner jag igen, hur lätt man kan känna sig fördömd då. Man har så svårt att se sig själv i Kristus. Och vi har släpat med oss mycket av den där gärningsläran in i vår kristna gemenskap. Och inte minst när man växte upp, men det var en del väldigt fina ting med det. Men samtidigt så var det ju så att om du bara gör så och gör så, så då är du fin och kristen. Men det sitter egentligen inte i det där beteendemönstret alltid. För det finns de som inte kallar sig kristna som lever mycket präktigare och finare faktiskt än många kristna gör. Jag ska sjunga en sång av en profan man som heter Lars Bergenhagen i Sverige. Lasse Bergenhagen är en kändis, och han har skrivit en sång som heter Då knäpper jag mina händer, som står i Svenska psalmboken. Och med det vill jag säga att det bor väldigt mycket i människor som vi kanske inte vet om alltid. Även om man inte har så stor svansföring när det gäller averteringar av här är jag som är kristen, så är det många som bär på en tro i sina hjärtan. När sorgen känns tung i mitt sinne och vägarna vilsna att gå, när djupaste tvivel förmörkar de stjärnor jag gärna vill nå, då knäpper jag mina händer till bön i min faders hus, och det skänker mig ro till besinning, skänker mig glädje och ljus. När ondskan som vådelden flammar och sprids som ett ogräs och grov, vill kväva den flämtande låga av tro som alltjämt i mig bor, ja, då knäpper jag mina händer till bön i min faders hus, och det skänker mig ro till besinning, skänker mig glädje och ljus. Och även när vägen jag vandrar bär hoppets och lyckans sigill, jag bygger mig ödmjukt för livet och tackar för att jag finns till. Och då knäpper vi våra händer till bön i vår faders hus, det skänker oss ro till besinning, ja, det skänker oss glädje och ljus. Då knäpper jag mina händer till bön i min faders hus, det skänker mig ro till besinning, skänker mig glädje och ljus. Amen.